som jag kanal på YouTubes. Idag så har jag den här cykeln som är Shitbox 2.0. Och sen här har jag några navkapslar från soporna. Så här kan man se hur de ser ut. Och om man tittar här jämför, det är ungefär lika storlek. Så det kanske går att sätta dem på det här då, cykeln. Jag har bara två så jag ska bara göra framhjulet. Så jag tror jag måste göra, här måste jag borra i mitten. Och sen kanske måste jag skära bort kanterna. Men jag vet inte, så det första jag måste göra är att ta loss det här hjulet. Nu har jag tagit loss hjulet från cykeln och nu kan jag faktiskt se lite närmare. Jag tror faktiskt det är ungefär perfekt. Kanske lite för stort, men vi får se. Och sen måste jag tror jag kommer bara ta, typ jag vet inte hur jag ska sätta fast dem, men kanske bara, jag vet inte, vi får se sen hur jag sätter på dem. Men jag ska i alla fall borra ut mitten av den där, så den här axeln, så att den får plats. Nu har jag borrat ut det här hålet här. Så nu måste jag byta ett sätt att sätta fast den här då. Sen måste jag göra samma på den här, så jag ska göra det nu. Nu har jag borrat den andra och nu också sätter jag fast dem som man kan se här. Men det är inte så bra jobb, men det ändå sitter på ganska bra. Så om man tittar här, det verkar inte som att den kommer ta i cykeln, men jag får testa. Så nu ska jag sätta på det. Nu har jag satt på hjulet här och först när jag gjorde det så är de här grejerna där bromsarna ska sitta var i vägen. Och jag hade ingen såg så jag bankade på dem med en hammare tills de lossnade. I alla fall, det är en shitbox-cykel så det gör inget, men nu fungerar det. Jag behövde också ta av de här för de tog i, så nu fungerar det i alla fall så här har varit det. Men jag vet inte om det här, om man ska göra det på sin egna cykel, men det fungerar bara på 20 tum i alla fall med de här sorten av navkapsel, så ja.